Bam, jag kommer inte ihåg vad jag skulle säga nu. Erik, nu är det lite Red Bull på set där. Det är Nitro Circus här. Nej, men vänta, den var inte med för den var i 16:09. Hej! Förlåt, du sa att jag skulle stanna. Ska vi inte... Nej. Fortsätt. Det här går ju bra. Jag försöker alltid, förlåt, det här går ju bra. Vi gör det här en gång till. Jag får nog ringa tillbaka lite senare. Hej. Ingen aning vad jag skulle säga där, men fett. Det har fastnat. Okej. Det har fallat på lån.